Tja, det är ju fredag. Och denna sena, härliga fredagkväll så gör vi en Clockwork Orange number 2. Terry Hall, Tandenbar, Australia, som Sydney, Australia, som gjorde den här. Den består av lite linjakavit, Aperol, lite kaffe och chokladbitter som man blandar. Och så har man lite apelsinzest med som man värmer innan efter när man ska ner. Fick inspirationen när han skulle göra en efterrättscocktail faktiskt. Terry Hall gjorde den här. Serveras i rocksglas med en rejäl isbit så här. Och sen så tänder vi en liten brasa här. Så nu ska vi se om det funkar. Ja, det gör det. Får fram oljesmakerna bättre skulle jag tro faktiskt när man gör så här. Så där. Så drar vi den på kant så här och sen i med den så. Så vänner, då har vi gjort en Clockwork Orange number 2. Skål och ha en riktigt skön fredag. Oj, oj, oj. Den vill jag smaka.